Välkomna till Skratt och du förlorar. Alltså, kul, jag börjar skratta direkt. Idag har vi med oss Jakob Norrgård, han är ju känd från och vi ska försöka få varandra att skratta med vissna skämt. Ska vara första gången för att jag brukar gå runt med små bilder på mig själv i plånboken. Jag vet inte vad jag ska ha dem till, men jag tänker mig att de kan komma dra till pass. Det är extra roligt att jag liksom inte höll på fall på innan punchlinen här. Det som var roligt att just i andra pausen så såg jag vart det var på väg. Mm. Det är alltid kul till sent att misslyckas. Okej, min tur. Mm. Vilken rappare är bäst på keramik? Dr. Dre. Mm. Vilken fisk är bäst på att laga mate? Kock-Ola. Spänn öronen nu. Vad heter den amerikanska presidentkandidaten som alltid trugar på folk småbröd? Pete Buttigieg. Ja. Vill du höra en till rolig dialekt? Absolut. Vad sa svenska kungen då han förlorade södra Sverige till Danmark? Vet ej. Skåne! Varför har samen inga könssjukdomar? Han har sin rengjord. Vad sa danska kungen då han förlorade norra Danmark till Sverige? Skåne! Ja. Vad sa operasångaren när han klämde fingret i blixtlåset? Nu är Pavarottin. Varför behöver vi Nankunje i Österbotten? Vi har ju Essie. Det är kul. Jag ska klippa mig snart, men funderar om jag ska både byta frisyr permanent. Du levererar det väldigt bra, måste jag säga också. Ja, tack. Ja, man måste skåda i ögonen. Ska vi se men typ på leveransen liksom. Så det. Ja, det här var någonting man borde kunna som komiker. Men... Mm. Har du hört om han där rabbinen som var helt shit? Nu han var och torra och så var allt sabbat. Ja. Okej, jag tror inte att du ska ha antisemitiska skämt, men varför vill inte jag förknippas med Bert Bill och Karlin? För att det inte passar mitt brand. Är too soon? Ja. Det finns som inte något tak på det här, känner jag. Vad heter Pensals bästa extremmetallband? Det heter jag. Cradle of Filth. Alltså, det är bara roligt för att min pappa är från Pensal och jag vet att man säger H på filt. Jag tycker det är så fint att vi inte har sådana värre som en filt som är hårdliga. Jag tycker det är hårt. Nu var nog. Ska du göra reklam och så för din show eller varför är det här liksom ett... Ja, just det, ni kan komma och se på... Vinda, menar jag. Om ni vill komma på min show så kan ni komma 18 oktober på Ritz. Bara jag då, inte som... Jag är också där med publiken. Ja, precis. Som skrattar lika lite som idag.